De korsblommiga växterna, familjen Brassicaceae, är lätta att känna igen. Om man tittar på en blomma så har de 4 kronblad och 4 foderblad. Och så har de 6 ståndare. Det är inte helt lätt att se inom kameran här. Men det är 4 lite längre mitt i och 2 ståndare på kanterna. Här ser man till viss del ståndarna. Frukten är ofta viktig på de här när man ska artbestämma och se vilken art av korsblommor man har. Att det är en korsblom är ganska lätt att se just med de här 4 kronbladen som bildar ett kors. Det här är en rysk gubbe, just den här. Och de har väldigt speciella frukter. Alla korsblommor har en frukt som kallas för skida. Och i det här fallet så är skidan som sne och korvlik och vårtig. Medan om man tar en löktrav. Här är en överblommad löktrav. Man ser bara resterna av lite blommor här. Men däremot så ser man de här jättelånga frukterna, långsmala frukterna som är som skidor. Men som sagt, man behöver frukterna för att bestämma. Men ser man blomman med den här fyrtaligheten och 6 ståndare så vet man att det är en korsblomma.